Hej! Nu är våren på ingång. Idag är det vårdagjämning till och med. Jag har precis börjat övningsköra i 45 års ålder, men någon gång ska det ju kanske ske. I alla fall, här står jag framför en gammal Skoda som jag brukar övningsköra med. Jag brukar kalla den för Herbie. Jag går på en körskola i Göteborg som heter My Driving Academy. De verkar ha lite kontor på några orter i Sverige. Och om jag skulle flytta till en annan ort så kan jag alltid byta körskola. Så jag har inte kört jättemycket. Tre lektioner. Bara en är som man kan, de kallar för en testlektion. Och sen några gånger privat. Sakta men säkert har spänningarna börjat släppa nu. Så jag blir mer och mer säker på när jag kör. Så här är den. Bilen. Ligger visst en katt och solar. Ser du? Ser du? Hur går det här? Här är framme på andra sidan vägen. Klarälven. Så, ha en fortsatt trevlig söndag idag.